Ja, hej och hej. Nu är det Pippi-matardags. Jajamensan, jag ska ta och fylla i denna Pippi-matare som ni ser här. Ja, den ska fyllas så de kan knapra alla dessa fjäderfän. Släng dig i vägen, Ernst. Här är det mys. Jajamensan. Då måste jag ta och göra sig så här. Att ja, nu är allting i vägen förstås här. Men jag ska ordna sig igenom sen. Just, just. Nåväl. Jag blir ifrån till ör så jag är lite generös. Fasen i mig. Alla strutsar och fjäderfän och tuppar och höns och alla. Ja, de kommer att tacka mig ändå. Jajamensan. Det är alltid bra att variera lite vänner här. Och varför bara folk för? När man kan. Nu kommer jag inte på någon sämstans fågelskämt, men det får vara bra. Men, nu är det bara att vänta på att alla fåglar ska börja knapra. Ja, syns nästa gång.